Hej och välkomna till Prahovadalen i Karpatiska Alperna. Vi är på 1400 meters höjd på ett hotell där vi har fikat lite, eller ja, picknickat. Lite ost, lite korv, lite vin sådär. Otroligt varmt här uppe. Vi har varit på ett slott idag som var mycket mer coolare än brann faktiskt. Tänk er ett Disney-slott. Ett riktigt prinsessslott. Otroligt coolt. Tyvärr så var det förbjudet att ta kort där inne så att det blev ingen. Men vi har tagit kort utanpå i alla fall. Det var fantastiskt häftigt. Och stort också. Nu är vi här uppe på ett hotell. Det går en linbana där uppe. Vi hittade en liten stig ut i skogen här. Hoppas att det inte kommer någon varg. Ni får säga till om ni ser någonting här omkring så att ni ska få se lite utsikt också om ni kommer hit. Vi ber om ursäkt om ljudet blir lite mullrigare här framme. Så vi är precis under linbanan. Det är ganska högt upp här uppe och varmt. Vi ska inte vara borta för länge för då blir resledan sur. Ja. Sista dagen i Brasov är idag. Vi åker imorgon till Sigvaerza, drar till Las födelseby. Så att vi finns där. Oh, yeah. Ciao!